helt fantastiska produkter är på G. Jag är ju helt blå. Vad är det som händer? Aha, där är du. Det kan inte vara sant. Jag lovade Pippsqueakarna skulle få ny produkt idag. Okej. Ingen panik, Pip. Gå och dricka smoothie. Kom tillbaka och försök igen. Ingen grund till panik. Jag blir helt galen! Stanning! Hjälp mig! God morgon, Pip! Den här jordgubberippelsmoothien kommer ge dig lite inspiration. Här har du... Du har verkligen räddat mitt liv. Den här morgonen har varit en total katastrof. Jag skulle ha presenterat en ny produkt idag. Men allt bara exploderar. Sanni, du beter dig konstigt. Är allt som det ska? Ja, nu när du säger det så. Det är någonting du borde se. Jag har ett skägg! Va? Va? Men ja, hur gick det här till? Uppe på sidan, Glory. Åh nej, Pippsqueakarna, de får inte se mig så här. Uppdatera. Tre jordgubbstrippelsmoothies, tack. Det är Pipps favoritsmoothie, va? Just det, det fixar jag. Fortfarande inget. Men Pipps att de kommer lägga upp det idag. Uppdatera igen. Pipps skulle aldrig svika oss. Så där ja, precis som Pipps skulle vilja ha det. Varsågoda. Så är jordgubbin. Vad smaskigt. Hej, Sunny. Pippsqueakarna väntar på min nya produkt. Och jag kommer bara svika dem. Aha! Om du kanske fick lära känna Pippsqueakarna lite mer, skulle det nog vara lättare att skapa produkter för dem. Ni kanske skulle kunna skapa något tillsammans. Sunny, du är ett geni! Dags för infiltrering. Oj, jag menar inte... Nu behöver jag bara en förklädnad. Kreativt. Ett totalt designfel. Den här funkar inte. Kolla! Mina läppar glittrar inte alls. Nej, det här glittret sitter inte fast på mina läppar heller. Glittriga läppar. Där har vi det! Pippsqueaks, ni är bara bäst! Pippsqueaks, jag behöver hjälp! Vår hjälp? Du vet inte ens vem du är! Kom igen, ponnyer! Vi drar härifrån! Vänta! Det är jag! Det är Pip! Nej, det där är Pip. Du har ett skägg. Men bra försök! Vad den du är, låt ditt ljus alltid lysa på man melodi. Det är verkligen du! Men vad har hänt med ditt ansikte? Det är en alldeles för lång historia. Ännu viktigare är att er läppglitteridé var genialisk! Vill ni kanske skapa det tillsammans? Svaret är ja! Redo? Redo! Hej Pippsqueaks! Min nya produkt är äntligen här! Och den här produkten är väldigt speciell, för det här var er idé! Mina vänner! Och här, min smygtitt på läppglittret är... Jag är Seashell, och jag kallar den här färgen Strandvikens skönhet! Och jag är Glory, och mitt läppglitter heter faktiskt Pegafrans! Hej! Jag heter Peachfizz! Det här läppglittret heter... enhörningsandedräkt! Ja, ni vet, namnen behöver finslipas lite. Men läppglittret kommer snart. Vi ses! Enhörningsandedräkt. Jag är så ledsen, Pip. Jag fick panik.